Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Heavy Metal Hiking. Idag tänkte jag att vi skulle kolla på hur väl man klarar sig med bara Victorinox lilla Huntsman, en 91 mm modell, det vill säga den vanliga storleken på Victorinox knivar. Victorinox Huntsman alltså. Huntsman är som sagt en 91 mm modell, det vill säga den vanligaste storleken. En 4-lagers kniv och innehåller ju naturligtvis de vanliga verktygen som stort blad, litet blad, konservburksöppnare med liten skruvmejsel och flasköppnare med stor skruvmejsel och ledningsskalare, pincett, tandpetare, också en syl och en korkskruv. Det som särskiljer Huntsmanen och gör den lite trevlig att med sig i skogen är ju framförallt sågen då. Sen innehåller den ju även en sax, vilket kan vara trevligt att ha men kanske inte är så nödvändigt i skogen just. Man märker att det är en liten kniv när man tar i lite med den, men det funkar ju.
mer tältpinnar. En enbuske kanske inte var den bästa bakgården för en tarp, men så går det när man är dum i huvudet. Jag fuskar lite med lite linjer här som jag sket i. Det har ju slutat regna och den här enbusken bakom gjorde så det kändes att det behövdes kanske inte. Men sitter i alla fall här. Vi har regnskydd om det skulle komma mer regn. Jag blir blöt i alla fall för jag blir svettig, men det är en helt annan historia. Nu fixar vi lite ved. Jäkligt kvistig där, men det går ju. Men det kanske inte var den bästa biten. Lång var han också. Ja, det blir ved i alla fall. Funkar ju. Om man ska betonga med en slip joint eller fällkniv som man helst inte ska betonga med, ska man ju aldrig betonga den i så att säga låst läge. Nu är det inte en slip joint lås, men har man den så här så blir det inte lika mycket anspänning på vare sig fjädern eller pivotskruven eller vad man ska kalla det. Det är lite knepigt, men så det får en initial början för kilen då. Jag är inte så duktig på, men det går ju i alla fall. Yes. Victorinox har ju riktigt bra sågar, men det här är väl kanske lite overkill. Eller lite, det är ganska mycket overkill skulle jag tro. Det går ju. Kanske inte rekommendera dock. Det är lite väl långt där. Når inte riktigt, men... Ska få ut den utan att ha sönder sig själv eller kniven. Yes, jag fick ur den. Det blir lite våld, men så är det.
Fortsätter lite på från andra hållet här. Skulle vi inte ha den öppen så har vi. Så. Sitter också som berget. Bra med billiga knivar. Problemet med en så här stor bit är att få till den initiala skåran här. Så man får i kilen. Det går så där. Ja, den visar sig vara lite väl rejäl den här biten. Så vi fixar det så här istället. Jättelätt alltså. Det är nästan sågen som gäller för att få en så pass rejäl skåra så kilen vill leta sig ner. Då sätter jag också lite tjockleken på träet man kan klyva, vilket kanske är vettigt. Kliver jag fel riktning mot fibren också så kommer inte gå. Yes, det går i alla fall. Och säkert göra mycket bättre kila med. Och ja, men kul. Prövar lite feathers också. Vifta alltid med en kniv i handen. Det är ganska blött tror jag. Ta lite torrt trä här. Annars är knepet för att hitta torrt trä, som ni säkert vet, att leta sig in till mitten genom att klyva dem. Det var dock ganska genomsur. Funkar ju fint. En bra grej med den när man är som jag förlägger saker, det är ju att den är röd. Så hittar man den. Så, nu har vi ved och feather sticks. Jag ska väl inte säga att jag klöv all ved med Victorinoxen. Jag fuskade lite med en betydligt mer kapabel klyvare. Jag hade problem med det träet även med den faktiskt. Så att inte Victorinoxen var jättegalant på det är jag inte jätteförvånad över. Nåväl, jag ville mest visa att det funkade att klyva med ved och en kil. Klyva med Victorinoxen, Huntsman och en kil. Och det gjorde du. Sen om man ska klyva så här mycket, då får man ju hålla på i ganska länge. Så det har varit lite fusk, men i alla fall. Funkar ju riktigt bra och skära mat med sitt tunna och Victorinox är alltid väldigt skarpa blad även från fabrik och är ju även lätta att slipa upp. Det har ju ganska mjukt stål.
Fungerar ypperligt till mat således. Inga problem alls. Det är naturligtvis lite kort blad här. Det är väl dess nackdel. Det finns ju 2 blad på den. Så om man vill ha ett rent blad till lite mat, om man gör skitiga saker med det andra, så funkar det också. Men då är det andra bladet ännu lite mindre. Men fungerar ypperligt till lite matprep. Kan man skrapa, gör man med fördel med baksidan av sågen. Jag får med akta sig lite, den låser ju inte, så den kan ju stänga sig på en. Men det funkar alldeles utmärkt. För att dra eldstålet funkar ju sylen bra. Svårhanterlig. Funkar även att köra baksidan av sågen här. Men som sagt, den låser ju inte. Som sagt, med lite torrved också. Det är bra att starta elden med. Får vi lägga på lite fuktigare när det har tagit sig. Det är inte optimalt att använda som stekspade med sitt breda blad, så det blir lite bränt här. Man får försöka hålla sig vid sidan av elden lite. Men det är ju lättare sagt än gjort, men that's life in the woods. För att citera Kiss. För att summera det hela så är Victorinox Huntsman en riktigt trevlig kniv. De flesta Victorinox är ganska trevliga. Det är inte den mest praktiska kniven. Den funkar naturligtvis inte till allt, men den funkar till ganska mycket. Och mer än vad man kanske tror. För att vara Victorinox så tycker jag också att det är en av de trevligare modellerna, eftersom den främst då har sågen. Sen har den även sax utöver de vanliga sakerna så att säga. Och saxen kommer också väl till hand ibland. Men
i stort sett. Det är kul att göra saker med Victorinox. Absolut. Rekommenderas. Då tackar jag för titeln för den här gången. En titt alltså på vad man kan göra med en Victorinox Huntsman. Och ganska många andra Victorinox också. Ett tips är faktiskt att ta med er en Victorinox ut och använder i skogen. Visst, det är ganska jobbigt ibland, men det är också kul. Man kan ju ha med sig lite backup. Men det är kul att utmana sig själv lite med att göra sådana här saker. Maten vart faktiskt också ganska bra. Den här gången kan man inte säga att potatisen inte varit genomstekt i alla fall. Men som sagt, tack för att ni tittade och så ses vi nästa gång i skogen.